Hej och välkomna till en ny video. Idag tänker jag visa min gamingstudio. Typ. Här får vi se. 1, 3. Så här har vi massa med laddare till en iPad som jag alltid brukar ha. Och en dator. Så jag har inte på musen nu. Och en Mac. Och den är stora. Så det är min gaming-sak-grej, eller vad man ska säga. Ja. Yay. Tack för att ni kollade på videon. Hej då. Mm.